Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi testa en Florida IPA från Örebro brygghus, en collab tillsammans med Poppels. 10 års jubileum, we put the tang in tangerine. Nice, är något vi behöver veta här. 6,5%, 44 ml, store cold, det har jag gjort. Alltså, den här är kall för den som inte förstod det. Krokodilen, deras klassiska mokolchon. Kan jag skriva något på lappen? Det är Grell som har skickat såklart, tack som fan. Antepsnittet 3,18, 7 vänner, deras snitt ligger på 3,36. Humlig aromatisk syrlig smak, inslag av ananas, gula päron, talbar, färska örter och ljust bröd. Bolagets smakprofil. Vi får väl se om den håller upp då. Florida profil är ju lite en sån låg pH-IPA i min mun, om man kan säga. Så vi får väl se vad den har i sitt sköte. Gult, vitt, ljusgult, vitt, tätt skum. Bra bubblor. Lite... Jag skulle nästan vilja säga lime, men det stod det inte, va? Det kanske är tang in tangerine jag känner då. Vi kör, hej! Oj. Nej, men inte alls bara en IPA med lägre pH, utan det här är ju frukttjosan på riktigt, en suris på ett helt annat sätt än vad jag hade velat sagt kategoriserat Florida IPA på. God, trevlig, frisk, syra. Är det tangerine kanske? Det är jättegod. Varför har det så lågt som 3,18 snitt? Tycker jag är orättvist. Jag tycker det är mycket bättre än så. Där jag inte riktigt kan sätta fingret på är vad det är för syrliga toner vi har. Ja, nu säger de tangerine, men det är ju fusk. Jag tyckte jag kände lime i doften, men... Lime, grape, blodgrape kanske, jag vet inte. Jag kan inte få en hint här heller. Ja, nej, men jag kan inte plocka riktigt alla delar här. Jag vill inte tillräckligt Carl-Janig helt enkelt. Utan supertrevlig syrishish Florida IPA säger de. Jag skulle inte vilja säga det, men säger de där så är det så. Jag tycker den är trevlig. Jag tycker vi kan hysta in den här på 4,1. Tja! Thank you.